uppfostran. Vett och etikett när man presenterar damer. Vi välkomnar Charlotte Perrelli, Sofia Kjellgren, Miss Gaia Fraser, sagt till dig att du har världens snällaste ögon. The hills are alive with the sound of Ume, and love is but here. Det var lätt ordnat. Jag tänkte framföra nu en liten sök. För det första, det här namnet Rhapsody Rock, där skulle man heta Tisdagskul i Söderberg, lördagsträff i Umeå. Det är bara en klen ursäkt för att vi vill ut eviga sommar och spela. Däremot finns det faktiskt ett antal stycken lite moderna pianokonserter som håller fast vid och som Micke älskar då förstås. Kanske inte så fantasifulla namn, men håll till godo med ett alldeles nytt anställd då. Rhapsody Rock nummer 8. Thank you.
Tack så mycket. Den här våren, vet ni som läser tidningen, har stått här sedan februari tror jag, fram till denna turné skulle börja. Jag har aldrig sett någon av våra 67 artister vi har haft de här 10 åren. Vi har aldrig skrivit så mycket om just speciellt en av våra gäster i denna kväll. Och jag är glad att sen den här artisten kan stå på benen. Om man ska läsa om här löpsedlan så är det ju fruktansvärt. Och det är inte riktigt sanning, men jag är väldigt glad att hon är med oss här i kafton. Charlotte Perrelli! We will rock you London, we are Footloose in Stockholm. Välkomna varmt, Peter Johansson! I'm still
vi har sett oss tidigare. Applådera nu så får vi. Tack så mycket. Då vet ni också, ni som har följt mig, att det här med artister, det är fantastiskt. Men det som står närmast hjärtat är våra musiker. Nu ska jag ta fram en ur orkestern. Ni ska få höra vacker filmmusik av John Williams ur Schindler's List. Välkomna fram i konsertmästarina sedan 6 år tillbaka. Gentilia Pop! Jag vet inte om ni har sett filmen, det är väldigt, väldigt dåligt här i Schindler's List, men musiken är på piano, Robert Wells. Mer Charlotte Perrelli, mer, mer, mer. Thank you.
fortsätta med lite filmmusik. Nu av Hans Zimmer. Om du minns, Russell Crowe hade huvudrollen i Gladiators. Och ska framsjunga det är Sofia Källgren. Filmmusikstunden med en liten annorlunda karaktär. Ni ska förstås lyssna och titta på oss, men titta lite extra på mitt skärm. För jag tänkte ge en liten tillbakablick vad som har hänt och skett de 10 senaste åren. Musiken är någonting som jag tror att de som hotellen ska ha kollat på en hel del. Det är Snurre Sprätt, det är Bussy Pink och det är Tom och Jerry och Bully Boppa kanske också. Kanske. Lyssna nu till detta. Det är musik av Franz Liszt. Hungarian Rhapsody.
Celine Dion på hennes senaste album En ballad. Så fick jag den sista träffen och var i Stockholm på Globen och spelade den. I hennes konsert så fanns det ett fantastiskt stycke av Eric Carmen, lite Rachmaninoff. Jag har faktiskt haft det som en Rhapsody klassiker. Hoppas ni lutar nu riktigt tillbaka. All by myself med LaGaylia Fraser. Mia
mera Charlotte Perrelli. Mera Charlotte Perrelli. When I was young, I never needed anyone. Ja, det är varmt. Varmt då. Was just for fun. Those days are gone. Living alone, I think of all the friends I've known. And when I dial the telephone, nobody's home.
really love you tonight. And, but I know one guy who loves you even more than they do. You know what I'm talking about? Micke. Micke, kom. Micke, kom in, Micke. Gör det. Micke, kom. Kom. Kom till Kosta. Kom till Kosta. Nej, jag vägrar gå in i de här grejerna. Nej, men kom. Kom igen. Kom igen. Alltså jag vet att jag inte är någon stor skådespelare, Robert. Jag vet att DN Kultur aldrig kommer ringa upp mig för att intervjua mig om livet och konsten och Ingmar Bergmans hemorrojder. Men jag har i alla fall någon jävla stolthet. Men vad är det för fel? Det här! Jag vet inte. Det kan ju vara så att jag dragit på mig en släng av Alzheimers under den här turnén. Men jag har precis för mig att när vi snackade om den här turnén i våras så sa jag tre saker. Absolut inga dåliga one-liners, inga jävla dansnummer och framförallt inga löjliga scenkläder. Och sen ska jag på med det här. Ja, det är inte så farligt. Ja, men det är okej tycker jag. Ja, men då så! Herregud, Robert Wells tycker att det här är okej. Samla ihop alla jävla bygdedräkter i hela Västerbotten och bränn dem på bål och köp sånt här istället. För det här tycker Robert Wells är helt okej och då måste det ju vara så. Med all respekt, Robert Wells. För du är kanske inte den stilikon jag först tänker på att ringa till om jag står inne på dress man har svårt att bära mellan två skjortor. Oj! Vad svårt, vilken skjorta ska jag ta till svärfars 70-årskalas? Ska jag ta den skjortan eller ska den skjortan? Åh, vad svårt att bestämma sig. Jag vet! Jag ringer Robert Wells. För han är praktiskt taget personifieringen av sparsmakad elegans. Alltså Robert, låt mig förklara det här väldigt tydligt så att till och med du förstår. Om Robert Mugabe hade tvingat sin befolkning att bära såna här kläder, då hade FN och Afrikanska unionen gått in så snabbt och bara tagit honom. Om jag klev ut på Västbanken i de här kläderna, så skulle israeler och palestinier förenas som en man för att kasta ut mig därifrån. De här kläderna, Robert, de förbjöds i den svenska miljöbalken samtidigt som vita platåträskor och hormosly. Där har du det. Och tyst på er! Ni uppmuntrar den här människan. Alltså jag litade på dig, Robert. Jag litade på dig. Jag trodde att här i Umeå, som jag tillbringade ett underbart år av mitt liv i som frisk och stark officer, här skulle jag få komma in och se på scenen och visa umeborna att ja, puppan har blivit en fjäril. En vacker fjäril. Så kan beundras och kanske till och med respekteras. Och så tar du och ger mig de här grejerna. Det är så. Och mina barn, Robert. Ja, mina barn. Har du tänkt på dem? Nej, det har du inte gjort, Robert. Nej. Varför ska vi tänka på Micke Tornving och hans barn? Hur de tycker om det. Herregud, det här är ju kul. Nu tar vi Micke Tornving och så drar vi honom i skiten en kilometer till. Det ser roligt ut. Ska jag tala om för vad ungarna sa när jag skulle ut med den här karen en gång till? Då kommer inte vi och tittar, pappa, sa han. För du får alltid ha så löjliga scenkläder så vi skäms. Och sen mobbar de andra barnen oss i skolan så vi vill inte komma. Snälla pappa, tvinga oss inte komma och titta på det här. Det är så jobbigt. Och jag sa till dem, nej unga, nej. Pappa, prata med Robert. Det kommer inte bli så i år. Det kommer bli helt annorlunda. Robert har lovat att pappa ska få coola, häftiga scenkläder på sig och vara en vinnare på scenen. Vi gör så här, unga. Jag belånar huset lite till.
det kan vi klara om jag jobbar dubbelt så hårt som jag gjort förut. Och så bjuder vi upp era klasskompisar. Jag köper flygbiljetter upp till Umeå. Och så biljetter till alla ungarna, så kan ni sitta där i ett hav av era egna klasskompisar, så kan ni titta på scenen och säga att det där är min pappa. Jag är så stolt över honom. Vad tycker du jag ska säga till ungarna nu, Robert? De sitter här, vad ska jag säga till dem? Nej! Nej, det vet han inte! För finns det inte noter på det då? Vet inte Robert vad han ska göra? Oj! Finns det inga noter? Vad ska jag göra nu? Har ingen aning om! Så här är det! Här slutar Robert Wells värld! Här är Robert Wells värld! Här är hans universum, hela hans jävla kosmos! Yttersta gränser går här! Längs scenen! Och hit bort! Där vet han vad han ska göra, där är han Gud! Han härskar! Här kan allting göra sin i fjärdedelar och åttondelar, vet ni vad jag gör på repetitionerna? Han räknar takter. Och det är för lite takter här. Det kommer in en takt för sent. Vi måste ha fyra takter till på det här. Det är aldrig, aldrig för mycket takter. Det är alltid för lite. Robert. När du är klar här, då har du i 3 timmar sprutat tusentals takter över hela jävla Västerbotten. Tror du att de här människorna märker om det fattas en takt? Vad är ett hypotetiskt spörsmål? Skulle ni göra det? Nej! Du kan ta bort flera hundra takter. De skiter i det. De kanske till och med blir glada om du har tänkt dem. Nej, det har ni inte gjort. Alltså, tyst! Nu är det jag som pratar, Robert. Håll händerna borta från tangenterna och så lyssnar du. Du är sjuk. Du behöver vård. Någon måste hjälpa dig att förstå hur den vanliga världen med vanliga människor fungerar. Den som man inte kan spela sönder. Ja, Björn Gustafsson! Björn Gustafsson! Hade du kommit på tanken att sätta på Björn Gustafsson såna här kläder? Nej! För Björn Gustafsson, han är ung. Och han är ju begåvad. Han är ju en superstjärna! En tonving. En trött gammal arbetare i den komiska vingården, honom kan man behandla hur som helst. Du stinker! Micke, kom. Alltså, jag får känna att du är lite missnöjd. Men, det är nästan kusligt. Robert Wells är empatisk och förstår någonting bortom tangentbordet på en vitlackad flygel. Oj! Det känns lite ovanligt, men ja. jag känner lite det. Men vet du vad? Vi gör så här. Nu är vi i Umeå. Det är en fin söndagkväll. Vi gör lite annorlunda. Du får gå in i min låstrailer där bakom scenen. I min egen lås. Du får ta mina kläder till första aktens final. De är jättehäftiga, jag lovar. Du får använda dem. Alltså vad då, gå in i din loge? Ja, dina barn är alltid, vi gör så. Ta mina scenkläder istället. Du blir jättehäftig då. Och ta dina scenkläder? Ja. Jag kommer inte se ut som en total idiot i dem. Micke, tro mig. Du blir en vinnare. Alltså, det är klart att du förstår saker utanför scenen. Jag hårdrog lite grann. Det är inte så att jag menar att du måste ha noter på allting. Det är inte så jag menar. Men det är lugnt. Det är lugnt. Det är ingen fara. Sams? Ja, vi är sams. Det här var lite stressigt. Micke Tornving! Vet ni vad? När man är som musikant och ibland försöker komma utanför den här lilla Sverige, så är det ju faktiskt så att ni vet ju själva,
När jazzen kom, då var det livsfarligt det skulle förbjudas. Rock'n'rollen, det var livsfarligt. Så sent som 1979 lät det så här i svenska rapport. Hej, där diskomusiken, den skäl våra jobb, menar Musikerförbundet som nu kräver en särskild discoavgift och spritstopp för krogar som går över till disco. Diskotekmusiken på gramofon håller på att konkurrera ihjäl dansorkestrarna. Men nu vill Musikerförbundet rädda den levande musiken genom att kräva en särskild discoavgift och spritstopp för de restauranger som går över från levande musik till disco. Så lät det då, så ska det ju alltid förbjudas. Det ska förbjudas nedladdningar. Nu vill jag, det har ju faktiskt varit lite party här innan. Och det är första gången som vi i alla fall får komma till ön. Jag vet inte hur många gånger det här är normalt. Men nu vill jag att ni tillsammans med mig, vi först och främst ska ni kolla in om vi tar årets ensemble. De ser ut så här. Och så tar vi tillbaka de 43 år i tiden. Då kan det faktiskt se ut så här. Nu är det så här, ni har varit jättesnälla, ni har lyssnat, ni har klappat och allt det där. Jag vill att ni reser på er nu! Så, och så är lite händer i luften, lite snabbt, glöm inte det här med leden nu, för vi gör denna lilla ö till en riktig diskotek. Thank you.
sing a song. All the birds on the neighbor's tree, round the hill and around and go tweet, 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 rock and robin, tweet. You won't turn around.